måste skota in. Ja. 25 skoter. Vi ser, vart hade vi stannade det bäst? Ja, det var Thomas Blixt här igen från Nirvana. Blixt Pro Sailing Racing Team är det som har lånat den här båten och kör den. Nu har det gått ännu en dag här på Gotland runt. Det har varit kanonfri dag på ostsidan Gotland. Sen när vi kom runt Hoburgen och ner mot Karlsöarna så kom det här förväntade bleket med stopp och stora vindvrid. Som alltid är ganska nervös, men nu rullar vi igen upp mot Visby och hoppas runda där om 2 timmar, om det inte händer något mer. Tack ska du ha. Suveränt. Tackar. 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 T